Tja fan. Igen, igen, anmäl mig igen. Och igen. När ska hon sluta? Sen. Varför gör du så mot mig? Tror du att polisen skrämmer mig? Du vet Irene, jag är inte rädd. Saknar bara min dotter, som jag älskar mest av allt. Jag får inte känna för dig. Jag får ont i mitt bröst när du gör så mot mig. Men du förstår, ingenting är omöjligt Irene. Allt är möjligt, så du vet vad jag tänker. Du ska förstå, så är det bara. Du kan anmäla, men det hjälper inte. Så lägg av med det. Det blir inte bättre för någon av oss. Inse fakta. Detta är inte bara ord. Du tänker bara på dig själv. Jag lägger aldrig pennan på mitt bord. Aldrig lägger jag pennan på mitt bord.